Hur kommer det sig att du har slutat med YouTube? För att jag kände någonstans att jag började upprepa mig själv på något sätt. Och jag började lite göra det som förväntades göra. Och jag började tänka, skulle jag fortfarande ha gjort de här grejerna om inte jag hade haft de här tittarna som bad mig? Och då kom jag fram till att jag skulle nog inte ha gjort det. Så att då, där tog jag någonstans ett beslut att jag kan inte göra det för någon annans skull. Och då kan det missuppfattas med att det är otacksamt, och jag får ibland kommentarer om att varför slutar du med YouTube, det var där du började och sånt där. Men jag tror det handlar om att det är så, alla, när man håller på med kreativitet, det växer ju längs med en. Och stannar man för länge på ett ställe, då kan man växa ifrån det. Och jag tror att det var det jag gjorde, att jag gjorde så här 200 klipp. Och jag hade någonstans, jag tror att jag gjorde det jag kunde i den formen. Så då bestämde jag mig för att då ska jag fortsätta göra det jag älskar, fast på andra plattformar. Så du kommer inte att starta upp det igen eller något sånt där, tror du det? Alltså om jag blir, får det riktigt knapert att det ska gå runt, då kanske jag gör det bara för att kunna köpa mat. Men nej, alltså jag ska som aldrig säga aldrig heller. För om jag hittar ett nytt format på det, och om jag gör det på ett sätt som känns nytt och utvecklande, då ska jag ju inte stänga. För det är inte YouTube i sig som jag har något problem med. För att jag tycker att jag har ju allt att tacka för det. Så om rätt idé och sånt dyker upp, då ska jag absolut inte utesluta någonting. Om man sitter och vill bara ha mer William Spets, vad kan du utlova om framtiden? Var kommer man kunna se dig? Mitt nya album släpps. Nej, helt annorlunda. Min nya singel. Nej. Förlåt, jag lyssnade inte. Jag planerade den där skämten. Förlåt. Vart kommer man kunna se William Spets nu framöver? Vad kan du berätta? Ja, det är väl det i det här jobbet, att jag vet inte ens. Alltså det är så kort framförhållning på allt, så jag vet inte. Jag har ett drömprojekt som jag har börjat jobba på, som förmodligen kommer, jag kommer kunna få prata om det några månader, och eventuellt nu till hösten, alternativt nästa vinter, kommer det bli av. Men det är minst, vad skrattar du åt? Det var väldigt långt fram i tiden. Ja, jag kommer inte. Jag tänkte så här, när jag pratade om min dröm. Du började göra. Nej, precis. Det kommer ju göra, jag kommer göra små saker innan det, såklart. Men mitt största drömprojekt som jag drömt om sedan var 2 år. Det har jag börjat jobba på. Så vi får se när det blir, om det blir. Spännande. Ja.